När spänningarna mellan Iran och USA stiger ökar också risken för globala följdeffekter för världshandeln. Det säger Isabelle Schierenbeck, professor i statsvetenskap vid Göteborgs universitet och expert på Mellanösterns politiska dynamik. Iran har också hotat med att stänga sundet så att man försvårar för transportleder. Man är orolig för attacker mot fartyg och så vidare i Röda havet och det skulle såklart påverka världsekonomin väldigt tydligt. Vad är det som händer just nu i regionen? Ja, nu väntar alla på om det kommer att bli en militär konfrontation mellan Iran och USA eller om det kommer att gå vägen diplomatiskt och att man kommer att få till stånd någon form av avtal som båda parterna kan leva med. Och hur stor är risken, sannolikheten för att det faktiskt blir krig? Det är svårt att veta. Mycket tyder på att Trump vill gå den diplomatiska vägen. Han har öppnat för flera förhandlingsrundor. Nu träffas de på torsdag. Men samtidigt så finns det stor amerikansk närvaro i regionen nu som också talar för att han skulle kunna tänka sig att slå till mot Iran om inte det går hans väg här. Hur går snacket i regionen? Det är många stater som är oerhört oroade över detta. Gulfstaterna vill ju helst inte se en militär konfrontation. De är rädda för att Iran kommer att slå till mot militärbaser då, som finns i många av de här staterna i regionen. Och dessutom så finns det risker för att det här kriget i så fall inte blir några korta tillslag, amerikanska tillslag mot Iran och någon annan attack mot militärbaser till exempel från Iran, utan att det också eskalerar till att bli ett större krig. Så att det finns en djup oro för att detta inte ska bara bli en kort konfrontation utan ett större krig också. Och det är det som många pratar om nu i regionen. Och hur ser man på det här i de olika länderna? Det finns viss nyansskillnad där, så att säga. Kan du förklara lite? Ja, det finns ju vissa stater som mycket mer ligger på för den här diplomatiska lösningen, men också såklart har Trumps öra. Och det är ju Gulfstaterna då framförallt, men även Turkiet. Och här finns det ju tydliga tecken på att de inte vill att detta ska eskalera till en militär konfrontation. Samtidigt så är det ju så att om man tittar på de flesta stater i Mellanöstern, med undantag för kanske Turkiet, då, så är det så att många av de här staterna, inte minst Gulfstaterna, ser Iran som ett stort säkerhetshot även för dem. Och också till viss utsträckning också lättade nu skulle jag säga när Irans proxy som Hamas och Hizbollah och även vissa miliser, Shia-miliser i Irak och Syrien, att de är försvagade. Så att det här är en del av ett mycket större regionalt maktspel också som pågår parallellt, som har pågått under lång tid. Du var ju alldeles nyligen här i Israel. Vad sa man där om det som pågår? Det finns en stor oro. Man följer det oerhört nära hela tiden. I juni när vi såg ett krig mellan Israel och Iran, det här 12-dagarskriget som det kallas, så fick ju israelerna uppleva just de här ballistiska robotarna som vissa slank igenom det här skyddet, Iron Dome, som Israel har. Och det var en upplevelse som många pratar om, för det är en helt annan typ av miliser och robotar än det de är vana med från till exempel Hamas och Hizbollah. Och många är oroade för att detta ska återupprepa sig och de ska få uppleva detta igen. Om man tittar på opinionen i Israel så är det så att ungefär hälften är för och hälften är emot eller stödjer eller inte stödjer att Israel dras in i det här i en eventuellt attack och ett krig med Iran. Däremot så är det tydligt att de vill inte se att Israel själv attackerar Iran, utan man vill i så fall snarare ansluta sig till en attack som initieras av USA. Ja, det är ju illa med risk för krig här, men någonting som fungerar bra som jag har förstått är Abrahamavtalen. Hur bra fungerar de? Ja, alltså det var ju många som trodde att Abrahamavtalet, som då är ett avtal eller flera avtal mellan Israel och några arabstater, att de skulle gå i stå eller att de skulle till och med ryckas upp. Men det har ju inte skett, utan här finns det då fortsatt samarbete inom en rad olika områden, till exempel säkerhet och inom ekonomi då, mellan Israel och de här staterna.
arabstaterna. Det är också många som menar att det är framtiden, och det talas redan om att Israel eventuellt skulle kunna få till stånd liknande avtal då. Man skulle kunna få till stånd mellan Syrien och Israel, och kanske i framtiden mellan Israel och Libanon. Men också har det ju varit ett närmande för några år sedan mellan Iran och Saudiarabien, där Kina var inne och medlade. Och det är också någonting som man får hålla ögonen på. Så här sker ju närmande hela tiden inom en rad olika frågor också, som är viktigt att komma ihåg. EFN är en ekonomikanal och vi är nyfikna på hur det går, dels i Israel men kanske också bredare kring det här kriget, om det nu blir ett krig mellan Iran och USA. Vad skulle det få för konsekvenser ekonomiskt i regionen? Det finns ju stor oro till exempel när det gäller Röda havet. Houthi-miliserna till exempel är ju en proxy till Iran, och Iran har också hotat med att stänga sundet så att man försvårar för transportleder. Man är orolig för attacker mot fartyg och så vidare i Röda havet, och det skulle såklart påverka världsekonomin väldigt tydligt. Samtidigt, om man återgår till Israel, så är det ju intressant att notera att den israeliska ekonomin går ju bättre än på mycket länge, och den har gått ganska bra under lång tid nu. Så att samtidigt som vi har haft en lång tid av krig och så vidare, och vi har en upptrappning, så förefaller det som att ekonomin hittills inte har påverkat så mycket i det israeliska fallet i varje fall.